var ett tag sedan vi hade en gäst i Svenska Tennispodden senast, men nu är det dags igen. Varmt välkommen Anna Öhme. Tack så mycket, kul att vara här. Vi ska prata en del om tennis på gatan i det här programmet och vi ska också få en liten pratstund med Mirza Besiragic som är ansvarig för tennis på gatan i Sverige. Men först Anna, så vill jag veta din tennisbakgrund lite grann. Är jag oerhört nyfiken på. Var och när började tennisspelandet för dig? Jag började spela tennis som 7-åring efter att ha fått ett tennisrack av min morfar och mormor. Började spela i Nyköping, Nyköpings allmänna tennissällskap. Och spelade där i upp till tonåren, unga tonåren, då jag började pendla till TK Hobby som hade en fantastisk tävlingsverksamhet vid den tiden och många duktiga tjejer. Så då låg jag och pendlade dit, spelade med dem, vann 2 SM-guld i dubbel tillsammans med min dubbelpartner Anna Westin, också TK Hobby. Spelade elitserien och sedan blev det college-tennis. Och då spelade jag 1 år i Boise State i Idaho och 3 år i Nebraska. Jättekul, väldigt utvecklande. Kom tillbaks och spelade lite grann efter att ha flyttat till Malmö, men bara som motionär. Mm. Och sedan gick det över till att bara då jobba som tränare med utvalda projekt. Men det blev ingen vidare sen satsning på elitkarriär? Nej, det blev det inte. Jag kände mig redan innan jag åkte över till USA att jag inte riktigt hade det som behövdes. Jag gick 2 år på tennisgymnasium, men hade väl inte den utvecklingen som man behöver, eller den motivationen helt enkelt som man behöver. Så då valde jag att åka till USA, att det blev som ett alternativ att kunna utbildas och att testa den resan. Och efter det kände jag, nej, det är inget, alltså något proffs, det kommer jag inte bli, men jag kan spela tennis på andra sätt. Och sen skadade jag mig när jag började spela lite igen efter college, som många andra tyvärr. Så då blev det stopp på egna karriären. Men du har ändå hållit igång med tennisen hela tiden egentligen? Ja, det har jag gjort. Det har varit några här faktiskt i Malmö där jag bott i nästan 15 år som före detta tennisspelare som håller igång. Så det är jättekul att ha den ingången till tennis så att vi kan fortsätta ses och spela som vi har gjort sedan vi var 10 år. I den här podden ska vi prata rätt mycket om tennis på gatan, för det är därför du är gäst och vi ska också ha med Mirza också, den ansvarige såklart. Ska vi först kanske släppa in honom bara lite kort där han berättar lite om idén bakom det här fantastiska projektet? Tennis på gatan har utvecklats enormt de senaste 4 åren sedan vi började. Och det har väl främst varit utveckling av fler orter. Till en början så var det bara endast 3 orter som erbjöd tennis på gatan. Och det var ju Stockholm, Göteborg och Malmö. Men i dagens läge är det 12 orter som bedriver tennis på gatan. Vår idé är fortfarande att de som inte har den naturliga vägen in i sporten ska få testa på tennis. Och förhoppningsvis bli kvar inom tennisen. Det har inte varit lätt. Vi har haft våra speed bumps, så att säga. Det är som i tennis. Man måste lära sig av de här misstagen. Och det har vi gjort bra, tycker jag, under hela den här perioden. I slutändan så gäller det att ha bra människor runt omkring sig. Eftersom man jobbar med människor i tennis. Och det är jätteviktigt att
de som jobbar i de här områdena gör det med en stor passion, ett stort hjärta, ett engagemang. Ja, vi ska höra mer från Mirza om en liten stund bara. Det var ju Fair Play Tennisklubb som drog igång Tennis på gatan i Malmö. En av de allra första satsningarna på detta projekt. Och där blev du engagerad ganska direkt, Anna. Ja, det blev jag, för jag läste faktiskt om det här projektet på tennis.se och kände så här, det här är exakt det jag vill jobba med. Det är frågor som jag brinner för. Så jag ringde upp Fair Play, Janne Immonen, för jag hade ingen kontakt med någon sedan innan, och sa jag vill ha det här projektet, jag vill köra det här i Malmö. Så det blev ju en win-win. De fick någon som skötte projektet och jag fick ta hand om det. Välja plats i Malmö och välja dagar. Så jag körde igång det så fort som möjligt där med hjälp av Mirza. Efter en liten träff i Stockholm. Så sen dess, det är nog 3 år nu tror jag. Det är 4 som jag har kört. Men du, hur gick ni tillväga då? Hur nådde ni ut med den här informationen till dem ni ville nå ut till? Jag skickade faktiskt ut infoblad på en träff för alla skolkuratorer på mellanstadieskolor. Som satte upp det på skolor och gav det specifikt till barn som de tyckte kunde vara lämpligt. Så då, det blev en väldigt bra spridning. Vi startade också ett Instagram-konto för att försöka få ut lite information. Jag gick runt i området där vi var, den första platsen där vi hade tennis på gatan. Och delade ut flyers att komma dit och testträna. Men det du säger är att ni har bytat område lite grann under den här tiden. Exakt. Vi började i ett område i Malmö som heter Viddedal. Och då hade vi ändå en stadig skara på 10-15 barn. Jag kände inte att det kanske var det rätta området för det här projektet. Så vi flyttade den till ett annat ställe där det fanns en fin bana. Och där var uppslutningen inte alls så bra tyvärr, så vi var där ett litet tag. Men sen började jag ett samarbete med en skola i Malmö. Och då har vi haft fantastisk uppslutning, så vi har minst 30 barn på varje träning. Och då har jag varit på skolan och delat flyers och pratat med idrottslärarna och kuratorn. Och då pratar vi om Sofielund i Malmö. Sofielund, ja. Vad är det för område? Det är ett område som är, det händer mycket i området. Det är ett ganska stort område, men det är delar av Sofielund som heter Seved, har jag klassat som ett särskilt utsatt område. Sofielund, kvarteret Trevnaden där vi är, har haft tyvärr lite dåligt rykte. Det är mycket lägenhetshus, det finns inte så mycket för barn att göra. Det finns inte någon lekplats eller ja, nästan någonting. Det är en skola och boende. Mycket trångboddhet. Så att vi har kommit in i det här området och det är också där alla vi tränare bor runt omkring. Så vi har en väldigt stark förankring till området och nu med skolan. Så det gör verkligen skillnad där. Vad är det för åldersgrupp vi pratar om här egentligen? Ja, när vi kör tennis på torsdagar så har vi satt åldersgräns på 9 år. Och sen när vi kör måndagar så har vi inte haft någon åldersgräns i nuläget. Och det här är någonting som vi tränare får diskutera framåt. Men vi har ju haft deltagare från 4 år uppåt. Det kan vara en liten utmaning när de äldsta är kanske 13-14. Men nu, vi ser lite bilder på det här. Hur det kan se ut en vardagskväll i Sofielund. Berätta lite, vad har ni för förutsättningar för en tennisträning? Vi har alltid en gympasal där vi får vara 50 personer max. Där vi inte har någon utrustning. Det finns bänkar. Vi har med oss 3 nät, racketar och bollar. Vissa dagar har vi tillgång till ytterligare en liten gymnastiksal. Så det är där vi håller till när vi spelar.
Men du Anna, de som vågar sig dit för första gången, för det kan vara ett stort steg för många som kanske inte har varit i någon organiserad träning eller i ett sånt här socialt sammanhang. Hur många av dem kommer tillbaka en andra, tredje, fjärde gång? Jag skulle säga att den procenten är väldigt hög. Vi hade ju vår första gång på Sofielund. Det kan vi säga att där var det nog många som droppade av. Där lärde vi oss mycket. Det var faktiskt riktigt kaos. Vad beror sånt på? Det kom så otroligt många barn. Vi var två ledare, det kom 50 barn. Vissa har efterhand sagt att de visste inte vad tennis var. De ville bara komma dit och kaosa. Folk hade med sig baseball och rack och egna bollar och slog. Och då blev vi lite chockade, vi två ledare. Så fick vi sätta oss ner och sa, ska vi liksom våga? Ska vi komma tillbaka hit? För det här är utmanande. Men vi kom tillbaks vecka efter vecka och de busigaste barnen kom också tillbaks och är nu med och vill bli ungdomsledare och kan själva prata om hur kaosiga de var första gången och att det var för att de inte kände oss eller kände sporten, men nu är de tennisspelare. Så det är ju fantastiskt. Verkligen. Men de som kommer nu, vi har ofta någon ny varje vecka och de flesta kommer faktiskt tillbaks. Vi ska höra lite med Mirza igen, lite hur han som då har varit med från början innan alla etableringar i hela Sverige, hur han ser på just den här verksamheten i Malmö. Alla som var med och grundade den här idén från början och hela den här processen har varit en lysande stjärna bland för Tennis på gatan faktiskt. Och det när vi tänkte på Tennis på gatan från början så var det exakt det här vi ville uppnå. Genom att starta en egen klubb, då kommer de här barnen ha en naturlig samlingsplats. Men du Anna, du har ju ett vanligt jobb. Du har inte tennisen som heltid, menar jag. Hur hinner du med detta, undrar jag? Ja, det är en bra fråga. Jag har ju inga egna barn, så det gör ju faktiskt att man har lite mer fritid. Jag jobbar kontorsjobb 8-4, 80%, så jag är ledig en dag i veckan. Och sen kör jag då tennisen 2 och snart 3 gånger i veckan. Jag tycker att det är så himla kul. Det ger mig energi den här timmen, alltså få timmar i veckan vi ändå kör med de här barnen. Får otroligt mycket tillbaks. Du börjar ju hjälpa till med Fair Play och den här satsningen och sen har det blivit mer och mer och nu börjar det likna egen regi verkligen, för nu har ni precis bildat en egen liten tennisklubb. Hur kommer det sig att det blev en klubb? Ja, det kommer sig faktiskt från att många barn ville ha en egen klubb. Jag tror att de känner att de vill ha något eget. Man har många kompisar som kanske spelar i någon tävling eller har klubbtröja. Så de tog upp det här i våras och så sa vi tränare, absolut, vi stöttar er om ni vill det. Vi kan hjälpa er med pappersarbete, men vi ska komma från er, vi ska inte påtvinga någonting. Sen så hände det inte så mycket och sen tog flera upp det nu under sommaren och sa, men kom igen, ska vi inte starta klubb? Jag vill åka och tävla mot andra klubbar. Jag vill att vi ska ha en tröja som vi kan som representera vår klubb och ha egna tränare. Så då gick vi vidare med den här ansökan. Vi kände också att det känns väldigt kul att ta det till nästa nivå. Skapa en ny sorts framtidens tennisklubb. Jag förstår, spännande. Du nämnde innan att ni fick någon som gick över och ville bli ungdomsledare. Hur ser det ut på ledarbiten? För det är ju ett problem för många klubbar att få ungdomsledare att engagera sig. Hur ser det ut? Ja, vi har faktiskt väldigt stort intresse. Jag kallar mig själv som projektledare lite mer. Sen har vi en tränare, Ali, som också är verkligen huvudtränare. Och han kom ju in till oss från lite via en praktikplats som vi fick en kurator som frågade, kan ni ta emot en praktikant några veckor?
Så absolut, han bor också i området. Och det har varit fantastiskt. Det har gjort stor skillnad. Sen fick vi en till tränare som kom till vår träning och frågade, kan inte jag få vara med? Jag spelar lite tennis också med min pappa ibland. Och så fångade vi upp honom, så han kör också nu alla dagar i veckan som vi har. Och sen kom det mest unga killar, två unga killar till som vill jättegärna vara ledare. Och sen de äldsta i som kommer och tränar, de som är runt 12-13, de frågar bara, när får vi också vara ledare i klubben? Vad är åldersgränsen? Så att det är verkligen kul att det är så stort intresse. Och jag upplever att de vill ge tillbaka till sitt område. De är liksom stolta att bo här och vara härifrån och vill ge tillbaka. Mm. Och då är det ungdomsledare som kanske inte nödvändigtvis har gått någon ledarutbildning. Vad har ni för planer för de här? Ja, vi har ju plan att vi ska alla gå utbildning tillsammans från RF SISU, en tränargrundutbildning och sen gärna tennisens grunder också. Så det hoppas vi kunna påbörja nu redan i november-december. Mm. Det som är vårt mål. Var går gränsen för dig egentligen? Du jobbar 80% på ditt jobb nu och du jobbar kanske 80% med tennisen någonstans där mellan, sover du förhoppningsvis. Men när slår det över att du kanske får lägga mer arbetstid så att säga på klubbverksamheten? Ja, nej, men det är en bra fråga för att jag har funderat mycket på det på sistone för att det är också mycket admin och vi ska försöka få bankkonto och det är deadlines och det tar mycket tid. Mm. Verkligen. Mitt mål är ju att jag tänker att den här hösten det kommer vara en väldigt uppstartsfas. Jag hoppas ju att jag kan ta ett litet steg sen tillbaks kanske som tränarroll. För att jag tror att det är viktigt att få fram de här unga ledarna. De känner sig stärkta och hålla träningen ut själv. Så kan jag tillsammans med vår kassör Hella sköta mer admin. Men jag vill absolut inte släppa träningen helt för att jag får också som sagt så mycket energi av att vara där med de här barnen och frågar hur man mår. Och, ja, det är som att vi har en liten familj där. Det är ju fantastiskt att höra detta samtidigt som vi är mitt uppe i en pandemi och med allt vad det innebär. Det är ju väldigt motvind för tennisklubbarna just nu. Hur påverkar det er i Sofielund? Ja, absolut. Det är jätteviktigt. Vi pratar mycket om det och tar beslut alltså vecka till vecka. Nu är ju de som kommer i grundskoleåldern, vilket det fortfarande är en rekommendation att man får idrotta. Vi kör ju att alla som kommer dit måste börja med liksom att tvätta händerna. Vi har handsprit, man ska hålla sitt racket, man ska inte byta racket, stanna hemma om du är sjuk etc. Vi har också bett att äldre syskon och föräldrar som eventuellt vill komma dit tyvärr inte kan komma dit under rådande omständigheter. Mm. Men vi kör på så länge det är möjligt. Det är ändå viktigt för de här barnen att få röra sig. Innan vi avslutar Anna så ska vi höra med Mirsa också vad nästa steg är för tennis på gatan i stort i landet. Vi vill att fler ska se de här möjligheterna att öppna upp klubbar i de här områdena där det inte spelas så mycket tennis. Men det behöver inte endast vara det utan man får, vi ser gärna att fler orter öppnar upp och erbjuder tennis. Och vem vet, det kan också innebära att inom 2-3 år att man öppnar upp en egen klubb i det området. Så det finns enorma möjligheter med tennis på gatan och om ni vill starta en verksamhet så får ni gärna kontakta mig. Ja, apropå nästa steg, vad blir nästa steg? Du har varit inne på det lite grann. Ja, vårt nästa steg blir ju att efter nyår kommer vi utöka träningen till i egen regi på måndagar och tisdagar. Vi har tre projekt faktiskt. Ett är ju att utbilda ungdomsledarna. Sen har vi ett projekt som vi kallar för starka killar och ett för starka tjejer. Där vi också jobbar väldigt mycket med värdegrund och normer och allt genom idrotten. Att vi använder olika former av idrott till att prata
om dessa frågor. Och vårt mål är att liksom alla ska bli sitt bästa jag och att vi både på plan och utanför plan. Och det är det vi, som är viktigt för oss och det behövs i den här gruppen. Du, allra sist här Anna, vi skulle kunna prata hela dagen om tennis och utvecklingen. Men vad känner du att ni gör för skillnad just i ert område där ni verkar? Ja, jag känner att vi gör väldigt stor skillnad. Vi ger barnen och de unga en trygg plats att vara. Vi ger fysisk aktivitet, tillhörighet. Vi ger de unga ledarna en chans att glänsa och ge tillbaks, att få ta ansvar. Och man märker faktiskt de timmarna vi har tennisträning, då är det liksom ganska lugnt ute på gårdarna. Annars så är ju kanske 75% av de här barnen utomhus på gården hela dagen och kvällen. Så det ger vi. Vi ger liksom ett alternativ att vara på, tillhöra någonting. Det tror jag är jätteviktigt att få växa i den rollen, att få vara bra på någonting. Bra jobbat och stort lycka till framåt nu, Anna. Tack för att du var med i Svenska Tennispodden. Tack så mycket.